Hej och hjärtligt välkomna till en YouTube-video med mig Fredrik Stenberg. Idag ska jag köra lite 13 intressanta fakta om Sverige som det eventuellt inte kommer att rida på. Och kan ni dessa fakta då? Ja, då har ni koll på historia, då har ni koll på Sverige landa, då har ni koll på livet och läget. Men om ni inte har det så häng med. Jag vet dock inte riktigt vilket årtal de här utgår ifrån, men liksom vi kör och kör och liksom ser de äger och detta till sig. Vi ser att varje dag så är det 1,8 miljoner svenska IKEA-köttbullar världen runt. Man bara kommer där och bara 1,8 miljoner köttbullar äts varje dag från ett IKEA-varuhus världen. Man kommer där och bara, har ni inget godare att äta i ert land eller? Fakta nummer två, det är att Nobelpris har delats ut hela 657 gånger, liksom det är a good thing, liksom jag vet knappt inte vad Nobelpriset är, jag vet bara att det finns ett bara, och för lite kemik och lite kemi och lite forskning och fred, så liksom man bara, it's a good thing, och liksom lite extra av att det är ett stort pris i världen som är från Sverige, som man kommer där, vi har lite prestige i alla fall, inte lite, men lite mycket, inte lagom, vi har lagom prestige. Även så är Sverige inte ett jättestort land här i världen, och inte så många invånare, så även våra invånare lyckats att vinna hela 627 stycken medaljer i OS. Vi ser att Sverige är Europas tredje största land. Nej, jag skojar, men det är det sist ytan i alla fall. Inte man räknar med invånarmässigt, men om du räknar till ytan så är Sverige Europas tredje största land. Där ni. Sverige har ett unikt språk med många klurigheter. Det finns lite oklarheter, men så har vi det här ordet, fantastiska ordet lagom, som det inte finns någon engelsk översättning till. Man kommer där, de har funnits och försökt och liksom mixat det till en översättning till just ordet lagom, men det finns tyvärr ingen översättning, så vi är väldigt unika med vårt lagom, men lagom, lagom is the shit. Sverige är ju ett land där det inte finns så jättemycket farliga djur, det vet vi alla. Men det farligaste djuret vi har, det är getingen. Getingen ligger bakom flest dödsfall hos människor av djur. Liksom man kommer där och bara, den där lilla grejen dödar mer än något annat djur i hela Sverige. Man bara, watch out. Älgar är ju ett stort och ståtligt fint djur som verkar säga boom, konungen i skogen. Vi ser att det finns 300 000 älgar i Sverige, och det är det landet i Europa som har flest älgar i sig. Vi i Sverige är ju lite feta av att, det vet vi alla, vem kan inte mot sån bakispizza, dagen efter pizza, men vi är det landet i Europa som har flest McDonald's-restauranger baserat på antal invånare. Vi har 227 stycken McDonald's-restauranger på våra 9 miljoner invånare. Och sen till er som älskar historia, så har jag en fakta till er också. Visste ni att Sveriges monarki är en av de äldsta i hela världen? För Jean Bernadotte Baptiste föddes hela 1763. Alltså hör ni, det är 18-19 år. Det är typ 300 år sedan. He's old as fuck. Men antagligen död. Varje år så åker 14 000 människor Vasaloppet. Man bara, har ni inget roligare för er när man åker ett Vasalopp och dör liksom träning? Not, it's not a good thing to do. ABBA, vår fantastiska ABBA som gjort oss världskända. ABBA är det bandet som är fjärde störst i hela världen på att sälja mest skivor. De enda som är före dem, det är Elvis Presley, Michael Jackson och The Beatles. Och det känner en ganska stor grej, för lilla Sverige har är fjärde störst i hela världen på att sälja mest skivor. That's a good thing. Impressive. Really. Very. Well. Det är svenskar som har sett till att alla människor har en bra framtid för sitt hjärta. För de har bland annat uppfunnit trepunktsbältet och den härliga peacemaker. Jag vet inte riktigt vad trepunktsbältet är, men good shit. Men peacemaker är uppfunnen av en svensk. Och sist men inte minst så har vi den musikaliska faktan. Det är hela 600 000 människor i Sverige som sjunger i en kör varje år. Och det känner jag, ja. Ja, det kan det nog vara, för liksom någon sjunger alltid kör. Det kan vara inför sommaren, det kan vara inför julen, postkör, alla möjliga konstiga körer. Nej, men det var 13 random intressanta fakta om Sverige. Jag hoppas att du har lärt dig någonting. Och har du inte lärt dig någonting, ja, då har ni verkligen lyssnat. Då har ni en allmän bildning högre än de flesta i hela Sverige. Men jag känner så här, det var allting för idag. Puss och kramar.